Så då Findus. Findus flyttar hemifrån. Färdig. Findus? Varför sågar du sönder din säng? Jag sågar inte sönder en Petsson. Jag gör plats för mina fötter. Titta! De passar precis här. Har man sett din säng har blivit för liten? Men Petsson, det är inte min säng som har blivit för liten. Det är jag som har blivit för stor. Har du? Kom för att se. Ställ dig här. Åh! Du har visst blivit lite längre, min lille vän. Inte längre min lille vän, min stora, stora vän. Ja. Lilla vän. Stora. Ja. Och stora, stora Findus behöver en stor säng. Jag kan väl sova i din säng. Och var ska jag sova då? Nej. Vi bygger en egen säng till dig. Åh, ja! Det är en toppen idé. Långa ben till korta sängar passar i Findus sängar. Långa ben till korta sängar passar i Findus sängar. Ja, Findus växer och blir stor, går fortare än vad man tror. Ja, jag är faktiskt vuxen snart, så bygg nu på i världens fart. Ja, han är faktiskt vuxen snart, så bygg nu på i världens fart. Jag bygger sängen till ikväll och jag får hjälp, du är så snäll. Ett och två. Sätt igång! Långa ben till korta sängar passar ej i Findus svängar. Långa ben till korta sängar passar ej i Findus svängar. Fjädrarna, madrassen. Jättebra. Toppen! Och? Jättefint. Bra byggt av mig, visst. Nej. Och det var bra att du hjälpte mig. Tack. Jippi! Så är det det. Bra! Hej på er. Vad är det som händer här då? Lär sig Findus att flyga. Hej Beda. Ja, jag lär mig flyga. Och sen flyger jag iväg. Långt bort. Findus säng hade blivit för liten. Petsson, sängen har inte blivit för liten. Jag har blivit för stor. Ja, då kommer allting bli annorlunda nu. Varför det? När han blir stor så kommer ingenting bli som förut. Dumheter. Vad hörde du? Jo, nu blir allt annorlunda! Vad menar du med att allt kommer att bli annorlunda? Ingenting. Jag måste till affären och köpa mjöl. Jag tänkte steka pannkakor idag. Ska jag köpa något åt er i affären? Nej, okej. Då får ni ha det så bra. Ja. Hej då. Och vänta, Findus, ska jag hjälpa dig? Jag klarar det själv. Så, nu är det dags att sova. Det gnisslar något skräckligt. Vänta, en gång till. Nå, är sängen stor nog nu? Ja, nu kan jag äntligen få sova gott igen. Vet du vad, Petsson? När jag blir lika stor som du så ska jag göra alla de där roliga sakerna som du gör. Vadå? Vi gillar att spela vår musik. Jag vill ha lugn och ro. Vad tråk, Måns. Hör du, måste du låta sådär när du sover? Ja,
Jösses, vad jag skulle ge mycket för en god natts sömn. Jag behöver faktiskt min skönhetssömn. Okej, vi tar det från början. Uno, dos, tres! Hjälp, vad är det här? Jag blev rädd. God morgon! Titta här! Baklänges kullerbytta! Nej, jag tittar inte. Det är mitt i natten. Då måste gamla män och små katter sova. Just det! Gamla män och små katter. Men jag är ju väldigt stor. Fintus, hör du inte vad jag säger? Jag vill att du genast slutar med det där. Jag vill fortsätta att sova. Och jag vill fortsätta hoppa. Petson. Petson. Där är du, Petson. Är du arg på mig? Men det är ju så roligt att hoppa. Vad ska du göra med pilbågen? Jag uppfinner ett tag. En fiskepilbåge. Och någonstans här hade jag fiskerullar. Ja, här. Titta här, Petson. Du slutar med det där. Du ramlar ner för trappan snart. Äsch, inte jag! Findus! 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 Busfrö, jag sa ju till dig att du skulle ramla ner. Vad är det med dig egentligen? Har du sovit dåligt? Ja, det har jag. Och varför det, va? Jag är hemskt ledsen. Gjorde du illa det? Ja, det gjorde jag. Jag tror jag bröt öronen. Varför har du lagt såna här stora livsfarliga korvar överallt på golvet? Det är ingen korv, det är ett tält. Vad är ett tält? Ett tält är ett hus av tyg som man kan sova i. Till exempel när man ska vandra i fjällen. Ska man sova i korven när man är ute och vandrar? Nej, i det här fodralet finns ett hoprullat tält. Sover man så där i ett tält? Ja, på ett ungefär. Och varför har du inte tältat med mig någon gång? För att det kan vara farligt att tälta. På fjället stryker vilda djur omkring om natten. Rävar också? Ja, även rävar ibland. Oj, jag måste gå ner till sjön och prova min nya uppfinning. Fiska är långt tråkigt. Kan vi inte tälta? Nej, det är ingenting för dig. Tror du att jag är en liten fegis, eller vadå? Findus, att ge sig ut och tälta i det vilda är verkligen inte ofarligt. Vi går och fiskar. Jag vill inte fiska. Det är alltid du som bestämmer vad vi ska göra. Vi ger oss ut och tältar någon annan gång, jag lovar. Då tältar jag väl själv då? På fjället. Alltså skoj. Du ska gå förbi utedasset först. Och sen är det bara 15 timmar rakt fram. Okej, hej då! Findus, kom nu går vi till sjön och fiskar. Findus? Findus skulle iväg och tälta, alldeles ensam. Findus! Vad håller du hus? Varför tog han inte med sig oss? Findus! Findus är borta. Findus kan väl inte ha gått iväg? Alldeles ensam med tältet. Ja, det var ju det jag sa. Findus! Findus! Fort! Ta detta! Findus! Vänta på mig! Findus, vad håller du på med? Jag ska tälta
men inte helt ensam, Findus. Jo, alldeles själv. Nej, du... Vi måste alltid göra som du vill. Äta, sova, fiska. Jag vill också bestämma någon gång. Äsch, men Findus... Nej, inte äsch. Jag vill också bestämma något. Du får följa med. Om du inte är rädd förstås. Nå, jag är lite rädd igen nog, men tillsammans med en stor katt på ett fjäll som inte är så långt bort kan väl ändå inget farligt hända? Stäm. Men jag måste absolut prova min nya fiskepilbåge. Finns det en sjö på fjället? Ja, jag tror att vår sjö ligger på fjället. Gör den? Ja visst. I alla fall idag. Vi vandrar tillsammans upp på fjället och sen tältar vi. Och fiskar och på kvällen grillar vi fisken. Överens? Överens. Åh ja, till sjön. Vi följer med. Då ska jag simma. Du kan ju inte simma. Nej, då får jag väl dyka då. Nej, hönorna får inte följa med. Just det. Va? Det var inte snällt. Ja. Vi vill ju också tälta vid sjön. Och dyka. Ett, två. Vi ska med. Ja, allihopa. Fort! Fort, ungar! Häng efter! Ja, skynda er! Där är de! Där! In här! Försiktigt! De kommer! Nej! In i huvudet! Det var dumt det blev. Nej, fy! Vet du vad, Finus? Vi gör den där vandringen en annan gång. På grund av de dumma hönorna. Mm. Dumma hönor? Eller... Jag har en idé. Vi tältar här. Åh, ja! Se upp nu! Ja! Wow, häftigt! Gå in nu då! Kom då! Lilla kindis, alla vill. Åh ja, vi också! Här ska jag sova i natt. Och du med, Petsson. Ja, det är så mysigt här inne. Nej, hönorna ska inte sova här inne, Petsson. Findus, kom och hjälp mig här borta. Åh, men måste jag? Men vet den som lägger sig i min sovsäck? Vem vill sova i den? Jag har min egen fjädersäng. Bry dig inte. När vi inte är där inne får de hela fall långtråkigt. Tror du? Absolut. Men vi kan väl gå och fiska så länge. Jag vill prova min nya uppfinning. Okej. Men bara om jag får låna det långa spötet då. Va? Det är jättelånga. Ja, det är jättelånga. Ja, okej för all del. Ja! Du är ju stor nu. Yes! Kom nu! Vad nu? Var det bra? Ja, jättebra! Kom nu då. Hej Gustafsson. Hej Petsson. Hej Apo. Den appar dåligt idag. Har du vuxit Gustafsson? Va? Ja, nej hur så? Jag har också vuxit. Jo, ja. Din tröja och dina byxor. Alltså, de, ja. Petsson, de har jag tvättat själv. Ja, ja. Min fru är bortrest, söker barn, besöker. Och då tänkte jag, jag reder mig själv. Ja. Ja. Och nu är ute och leker cowboy-indianer. Den riktigt stora fångsten, den är där ute. Och så långt kan man faktiskt inte kasta. Men med min fiskebilbåge... kommer jag dit ut? Ja, så. Där ute, där de allra största fiskarna finns. Ja, just det. Då ska vi se. Det här går inte.
Lycka till. Det var ju... Ja, alltså. Och din lilla kissemisse fiskar med ditt gamla kastspö. Ja. Jag har nämligen blivit stor. Det... Idag nappade inte alls. Åh! Oh, hurra! Jag har napp! Kul! Ja, det är nybörjartur. Ja. Titta, Happo! Och till! Mm. Ja, det var kul. Och en till! Och en till! Och en till! Kul! Jag försöker en gång till. Lycka till, din storfiskare! Oj, vilken stor! Den är stark! Jag hjälper dig. Behöver du inte? Jag klarar det själv! Petson, jag klarar det själv! Petson, nej, det där går inte. Du gör helt fel. Du måste veva in den. Vänta, spänn linan. Nej, du måste spänna linan. Sen måste du dra in den. Kan du inte fiska? Eller måste man lära dig allt om fiske? Det här kan du inte göra. Vilken stor! Fintus! Fintus! Vilken vandrare. Den är så stor jag aldrig sett. Vilken otur. Och jag hade klarat att dra upp den om du inte hade hindrat mig. Nu går jag. Men Findus, den hade dragit ner i sjön. Det hade den inte. Jag hade kunnat dra upp den. Jag alldeles själv. Findus, jag vet ju att du har blivit stor nu, men det där var verkligen farligt. Ja, och stora katter måste få göra farliga saker. Annars får de aldrig visa att de är stora. Så, nu går jag tillbaka och tältar. Findus, jag måste få tid att vänja mig vid att du har blivit stor. Ja, det måste du. Okej, kom. Nu går vi och tältar. Ja, okej. God fiskelycka, Gustav. Ja, lycka till. Oj, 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 oj. Ja, den där katten. Vilken nybörjartur. Det var bara nybörjartur alltså. Ja, tack. Ja, Jesus. Va? En fisk? Det är en fisk! Happo, du fångade en fisk till mig! Min moder, du har fångat en fisk! Du är så duktig! Mycket bättre än den här löjliga katten! Du fångade ju med munnen! Petson, jag har fått en fisk! Det finns ingenting som nystekt fisk och en kopp nykokt kaffe efter en lång vandring på fjället. Nej, Petson. Vi har det alltid bäst när vi är tillsammans. Findus? Vet du vad? Vadå, Petson? Utan dig hade jag aldrig upplevt det här. Vad menar du? Jo, att ligga här ute och titta på stjärnorna. Men nu går jag och lägger mig. Vad mysigt det är. Ja! Jag flyttar ut och sover alltid i tältet. Hejsan, Petson. Hej, Beda. Och vad gör du här ute? Findus vill absolut prova att sova i mitt gamla tält. Får jag kanske bjuda på en kopp kaffe? Nej tack, Petson. Gör dig inget besvär. Jag skulle bara fråga om jag får låna lite socker av dig till mina pannkakor. Lite kaffe, inget besvär, Beda. Smaka.
Men det har du ju kokat åt dig själv. Det smakar fantastiskt gott. Smaka nu. Titta där. Vad? På vad då? Jag tyckte jag såg några vackra fjärilar. Ja, nu blir du så förvånad så du spillde ut kaffet. Kom, jag sätter på mig. Jag vill egentligen inte ha något kaffe. Kom med, vi går in i köket. Här ute börjar det bli kallt. Findus, har du det bra? Kan jag lämna dig ensam en stund? För min del kan du stanna inne i huset hela natten. Jag är inte dugg rädd. Det var ju bra. Jag kommer nu. Men jag måste ju. Jag ska koka underbart gott kaffe till oss. Åh, jag vet inte. Psst. Jag tror att räven är utanför dörren. Ja, och låt honom vara. Dörren är inte ordentligt stängd. Jag vill säkert bara se mina söta kycklingar. Ja, säkert. Rävar älskar kycklingar. Ja, och mina är ju så extra söta. Ja, och kloka. Precis som mamma. Tack ska du ha. Det är så mysigt här. Jag är inte dugg rädd. Har Bete redan gått? Ja, hon har gått. Hon var inte här länge. Och hela kanellängden åt hon upp. Hon ville bara låna socker till sina pannkakor. Pannkakor? Och du, var det inte roligt att sova i tältet? Eller var det lite läskigt att sova ensam? Läskigt? Nej! Det är jätteroligt att sova i tält. Det är mysigt! Kom, följ med! Va? Nu på en gång? Ja, men visst! Det här får du helt enkelt inte missa! Kom! Skynda dig! Kom! Okej. Du vill ha med mig, va? Ja! Den där fisken var en riktig bjässe som var farlig. Ja, det var den. Men hoppas inte för mycket nu. En sån där så stor kommer vi nog aldrig få se igen. Så gott nu, Findus. Ja, du också, Petson. Men om den stora fisken nappar igen, då ska vi dra in den. Åh, vad trist. Ingenstans. Vad är det nu? Kom, kom. Ska vi kunna repa? Vi kommer. Följ mig. Här kan ni spela er musik. Vad är det där? Gå in bara. Här kan ni spela musik jättehögt. Vi spelar jättehög musik. Åh! Är det på riktigt? Wow! Det här är ju toppen! Lokalen! Här kan vi repa jättehögt! Yeah.
Uno, dos, tres! Kör! Kom nu, Habbo. Habbo, nej, inte musen. Nej. Smyg försiktigt. Tyst. Tyst, annars hör räven oss. Den där hönstjuven. Bra, Habbo. Nosa, nosa. Ja, bra, Habbo. Habbo. Där. Titta. Han kan inte vara långt borta. Ha! Habbo! Där är räven! Fånga! Hjälp! Ett vildsvin! Hjälp! Men såklart, det visste jag väl! Vad gör jag med hjälp? God morgon, Pettersson. Gustafsson? Är det du? Ja, härlig morgon. Visst. Vad gör du här? Jag? Vad jag... Ja, vad jag gör här? Är allt som det ska? Allt är bra, allt är bra. Hur så? Jo, jag kunde inte längre riktigt sova ensam i en stor säng. Som sagt, en morgonfågel fångar den största räven. Masken. Ja, du tältar. Du har semester, va? Nej, så är det inte. Det är Findus. Ah, Findus. Din katt, va? Jag så. Findus. Pettersson. Findus. Vet du vad jag tror? Findus. Findus, din kissemisse, är inne i huset. Ligger i din säng och sover. Va? Kom, jag ska visa dig. Vänta, jag kommer. Ja, har man sett. Pettersson. Du har visst aldrig lärt dig vad man ska ha ett husdjur till. Katten ligger i din säng och husse ligger utanför dörren. Helt galet. Ja, just det. Här på. Fot. Naturliga behov. Här på. Fot. Sitt. Så ska det se ut. Nu, dags att gå. Pettersson, där ser du. För det första måste man... Hör du, Habbo, måste du ta vägen. Habbo, du får inte springa iväg. Habbo. Klockan är 4. Högtida. Att jag får sova lite. Uff. Nej, det var ett hemskt oväsen. Findus, om du ska vara så högljudd, då måste du vara tyst. God morgon. Jibbi! Findus! Kom, Pettersson, hoppa med mig. Jättekul! Findus, antingen slutar du genast att hoppa eller så ställer jag din säng någon annanstans. Antingen sluta genast eller hoppa någon annanstans. Ja, antingen eller. Okej då. Men om någon annanstans, då vill jag ha ett eget hopphus. Ett eget hus att hoppa i. Bara till mig, den stora Findus. Vad ska det vara för hus? Ditt hopphus. Ja, jag vet inte. En liten stuga, men största möjliga. Som ett jättehögt torn. Men
lågt. Det skulle faktiskt räcka om det var så högt. Har du inte något gammalt hus över någonstans, Petsson? Ja, litet men stort och lågt men högt. Ja, just det. Och det låter precis som det gamla dasset på kullen. Va? Jag kan inte hoppa inne på dasset. Men varför inte det? Tänk om jag hoppar i min säng och landar i hålet. Då hamnar jag ju i bajshögen. Dessutom är det alldeles för långt bort. Jag hämtar hit och ställer det på gården där det stod förut. Och hålet? Inga problem. Det trollar vi bort. Vi bygger ju om dasset. Just det gör vi. Försiktigt. Långsamt. Okej, nu! Stadigt nu! Ja! Ta igen och till! Fort härifrån! Okej, håll i dig, Findus. Försiktigt, Petsson. Mitt till vänster. Nej, inte så mycket, inte så mycket. Håll i dig, Findus. Håll i er, hörni. Findus. Petsson. Findus. Findus! Inte alls kul. Titta! Nu hade du verkligen tur att det hände här och inte där uppe på kullen där det stora bajshålet är. Det stora hålet med allt blä! Så. Och nu hämtar jag mina verktyg och sen bygger vi ditt hopphus. Litet men stort. Och högt nog att hoppa i. Ja, det är en utmärkt idé. Lyssna, de bygger ett hus. Petsson! Ett hus, nu bygger jag ett hus. Ett hus, ett jättehäftigt hus. Usch, vad dansigt. Ja, ett hus men ändå stort. I storkat är det gjort. Och högt men låg ändå. Här kan jag hoppa så. Ett hus, nu bygger jag ett hus, ett jättehäftigt hus. Min katt mig inte hör och sömnen min förstör. Har jag blivit stor i eget hus jag bor? Ett hus, nu bygger jag ett hus. Snart har jag ett hus, ett jättehäftigt hus. Och i mitt egna hus kan jag bli ett mycket bus. Där gör jag som jag vill. Ingen säger till. Jättebra. Petsson, ser du vad stor jag har blivit? Och? Vad tycker du? Jättebra, Petsson. Det har vi gjort riktigt bra. Nu hämtar vi din säng och ställer in den här. Och sen kan du hoppa så mycket du vill. Men mitt hus behöver mer än bara en säng. Jag behöver tapeter. Har du tapeter på lager? Tapeter? Petsson! Vänta lite, vänta. Petsson, titta här! Fint, va? Jättefint. Petsson! Petsson! Var är du? Oj! Hej, Gustafsson. Va? Vad håller du på med här? Har du strukit din jacka? Ja, syns det? Ja, jag säger alltid, jag reder mig själv. Ja, och du tapetserar ditt dasshus. Nej, jag har gjort mig en sjal. Jag reder mig själv. Och det här är inget dass längre. Det är till Findus. Till Findus? Petsson, äntligen är du förnuftig. Ja, Happo till exempel, han har en hundkoja. Ja, han är ett djur, ingen människa, eller hur, Happo? Just det, där hör du.
Djur behöver ingen inredning som tapeter. Det räcker med lite hundmat och något litet hundben. Eller hur? Vad är det med dig? Så ja. Nej, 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 kom inte på fråga. Min lilla vovve kommer inte på fråga. Jag kom till hussen nu. Du är min lilla. Här på. Nej, inte pussas nu. Det är så nej. Petson, Petson, du och din katt. Titta här, Happo. Vad tycker du om mina nya tapeter? Här är revspår. Happo! Sök! Sätt bort! Hej då, Happo! Gick bra. Vi ses då. Happo, vad gör du? Det där är ju hemvägen. Varför springer du hem, Happo? Kom, Petson. Nu fortsätter vi inreda. Så, här. Nu måste du blunda. Färdigt. Wow. Yippie! Det är det bästa hus jag har sett, Petson. Du är den bästa... snällaste! Gamlingen! Ja, det är jag. Kan du stänga dörren efter dig? Ja. Hörrni, kom in! Jag vill visa er mitt hus. Jag går in till Findus. Det är så långtråkigt och skamligt. Jag håller med. Varsågod, stig in. Vi ska få ett fint hus. Man kunde komma knappt in fast det är så smidig i kroppen. Och titta på tapeterna. Jag blir jättefina. Hemma, trevligt, eller hur? Ja, det är inte alls så mysigt. Då så, Beda. Först och främst vill jag bjuda på en kopp kaffe. Hoppas det inte smakar så pensom. Nej, då faller vi alla av pinn. Ja. Jag rensade bort lite ogräs där borta. Då såg jag att det fanns lite här också. Har du det långtråkigt? Då kan du väl komma hit med mitt bord och mina stolar? Ja. Varför? Petson, jag har ju mitt eget hus nu. Ja, men du bor ju inte här på riktigt. Du bor ju där, tillsammans med mig. Jo, visst, men i första hand här. Vi ses! Vänta, jag kommer! Ett ögonblick bara. Hallå, Petson! Åh, Beda! Kjupa. Det är jättekul, vem är du? Ja, jag vill. Är du här igen? Titta här! Ni lilla fjäril är inte ensam längre. Hon har visst hittat en vän. Oh. Ja, det har hon visst. Och du? Jag har ju er. Va? Nej. Jag menar bara, vad gör du här? Behöver du något? Jag är så tankspridd. Igår kväll skulle jag baka pannkakor och då upptäckte jag att jag hade glömt att köpa ägg också. Så nu måste jag gå till affären och köpa. Ägg kan du få av oss. Ja, massor med ägg. Åh, det var snällt. Hur många vill du ha idag? Får se nu. 3 5 5. Säg mig, Petson, skulle du inte kunna koka en värmande kopp te till mig? Te? Jag har ingen te.
Men vet du vad? Jag kokar en kanna underbart kaffe. Vilken manik. Ja. Kom med då. Alltså det där med kaffe, det duger med ett glas vatten. Som jag sa förut, när de blir stora blir det inget längre som förut. Ja, ja. Ja, det är som det ska. Tja. Ja, sånt är livet. Ja, jag vet. Det är roligt att se hur de växer upp. Jätteroligt. Ja. Verkligen jätteroligt. Pizza. Ja. Det är ingen fara, Mila. Jag måste nog gå nu. Beda, du har inte druckit upp ditt kaffe ens. Får bli nästa gång. Nästa gång, Petsson. Lugn nu, Happo. Hej, Gustafsson. Vad håller du på med? Men Beda, var tyst! Ja, jag sitter ju här och lupassar. Jag måste fånga räven, hönstjuven. Är det bra med dig, Gustafsson? Ja, allt är bra, min vän. Allt är jättebra. Den här gången så lurar han mig inte. Ha! Jag ska se till att den här räven får eld i baken. Tack! Ja, du vet. Ibland kan det faktiskt bli lite förvirrat. När man är ensam. Ja, Gustafsson. Jag vet. Jag vet. Min fru kommer tillbaka imorgon. Vilken tur. Äntligen. Bra. Ja, nu måste jag vidare. Och räven, den ska få en fisk ska jag ge den. Som bete. Ja, bra. Vi ses då. Men säg mig, Gustafsson. Har du strukit din jacka själv? Ja, så syns det. Ja, som sagt, jag reder mig själv. Så, här på. Sök spåra! Där stack han. Vi ses då. Happo, jag tänkte egentligen att du skulle gå åt andra hållet, men det gjorde du bra, Happo. Det där är en märklig man. Duktig bove. Sådär, ja. Nu ska det bli fint här. Här på bordet tomma faten, magen hungrar efter maten. Hunger, mat, kom med snart. Hets och servera på stora fat. En middag ut i vänners lag. Tillsammans är det väldigt gott att vara. Att middag utan Findus ha, det är inte alls något bra. Att middag utan Findus ha, det är inte alls något bra. Kom nu, Findus, maten är klar. Det var jättekul. Findus. Gärna. Petsson, kan du hämta mitt bord och mina stolar nu? Då kan jag äta här. Ja, ja, men du hoppar ju bara där. Och bord gör du där. Vi tillsammans. Ja, kan vi göra imorgon då? Luktar gott, Petsson. Idag vill jag för en gång skulle äta i sängen. Vill du aldrig mer äta här, Emma? Jo, bra. Men inte idag. Sådär. Här kommer jag med äpplen på morötten. Jag vill smaka. Ge mig att aldrig kan vara Jag ville bara säga godnatt. Godnatt, Petsson. Och tack för det fina huset.
Ja, om du skulle tycka det är läskigt här ute så får du gärna komma in. Varför skulle jag tycka att det var läskigt här? Det är bara att låsa dörren. Stäng den bara, jag ska visa dig. Prova att öppna nu. Där ser du, här är jag säker. Godnatt Petsson, sov gott. Ja, godnatt Findus. Oh, varför är ni fortfarande ute? Ni borde vara i hönshuset nu. Jag är trött, Petsson. Annars kommer snart räven och tar det. Jag är trött. Jag är jättetrött. Jag vill inte sova i huset. Jag vill vara hos Findus. Ja, ja, din gamling. Det är livets gång. Ja, ja. Jag kan i alla fall gå och lägga mig i lugn och ro. Godnatt, gamling. Ja, godnatt. Sov gott. Åh, så blir gamla virriga när de är ensamma. Det har jag hört. Ja, därför ska somliga inte vara ensamma. Menar du någon speciell? Ja, ja. Vem då? Men hallå. Jag är stor. Det är bara åskan. Jag behöver inte alls vara rädd. Inget att vara rädd för. När han blir stor blir inget som förut. Nu blir allt annorlunda! Din gamling. Ja, ja, ja. Du med. Godnatt, stora Findus. Sov gott. Får vi sova nu? Säg mig, har de där småttingarna någon pappa? Självklart. Och var är han? Håller man där bandet? Ja, det sa han. Oho. Var är vi? Det var en ruskig...
Och bo ensam är lite läskigt. Du. Klockan är 11. Ja, ja, så blir det när man inte har en liten katt som väcker en tidigt. Ja, det finns åtminstone frukostägg. Så, där. Vad gör du? Jag gör en rävförsvarsanläggning runt mitt hus. Rävförsvar? Varför det? Säg inte att räven har varit här i natt. Nej, bara utifall. Räven skulle för sig komma hit. Så, det här blir bra. Ja. En rävförsvarsanläggning. Vet du vad? Vi skulle kunna binda fast snöret med en klocka som plingar när räven går mot snöret. Då hör vi det och jagar bort honom. Jag vet inte. Men har du möjligtvis en klocka? Jag skulle kunna binda fast en klocka på mitt snöre. Och när räven går på snöret, då hör vi, då hör jag det. Och då kan jag jaga bort honom. Ja, ja, då kan du jaga bort honom. Ja, bra idé, Findus. Kunde ha kommit från mig. Ja. Mm. Blir den bra? Mm, ja, kanske. Det skulle kunna funka. Vi kan sätta fast den där uppe på brunnstaket och sen ta ett snöre. Vet du vad? Jag har en idé. Jag tror att det vore bäst att sätta fast den där uppe på brunnstaket. Ja. Som du vill. Men du, vad är det med dig? Vill du inte ha kycklingar? Nej, jag har inte tid med kycklingar. Jag är en arbetande kvinna, till skillnad från dig. Vad gör du då? Ja, det här är min rävförsvarsanläggning. Varför ska du alltid härma mig? Har du sett på maken, Findus? Vad häftigt. Du skulle kanske kunna släppa ner mig nu. Ja, egentligen har jag inte sovit så gott i natt. Alldeles ensam. Så då ville jag också ha en rävförsvarsanläggning. Fast jag tror inte att räven jagar gamla, jag menar äldre människor. Ja, det har du rätt i, Findus. Findus. Jag har varit orolig för dig. Fastän du är stor nu. Men det behöver du inte vara. Nej, jag vet, lilla vän.
Jag är din stora vän. Ja. Min stora vän. Det där repet måste vi nog förstärka. Åh! Petson, nu gick det visst också i fällan. Findus, hjälp mig. Snälla Findus, släpp ner mig. Okej, det ska jag göra. Du, Petson. Ja, Findus. Vet du vad? Nej. Jag får besök idag. Va? Du får besök? Ja, jag får besök. Vem då? Det är en hemlighet. Men du måste hjälpa mig med en sak. Och steka pannkakor. Dina blir nämligen alltid så goda. Men vem är det du har bjudit in? Kom igen, säg nu. Nej, det tänker jag inte avslöja. Ut med språket nu. Någon som jag tycker väldigt mycket om. Någon som du tycker väldigt mycket om, va? Ja. Och någon som jag inte har sett på länge. Vem som än ska ha pannkakorna så har jag egen här. Ja, då har vi allt. Ja. Är det hönorna kanske? Nej, verkligen inte hönorna. De skulle bara virra omkring och sprätta iväg pannkakorna. Happo kanske? Alltså, om Happo skulle ha kommit skulle jag haft fläskben, inte pannkakor. Ah! Eller är gästen kanske... kanske en gammal man med hatt? Petson! Nej! Hur kan du tro det? Eller är det kanske en katt? En katt? Du har de märkliga idéer. Åh, Beda. Behöver du något mer till dina pannkakor? Nej. Det där två fjärilarna flög iväg från mig. De flög enkelt ifrån mig och vips så var jag här. Vem vet vad de tänker hitta på? Är allt som det ska? Ja, det är bara dammet från pannkakorna. Pannkakorna? Ska jag göra det i sällskap en stund, va? Så? Blev inte dina pannkakor bra? Jo, men dina doftar verkligen gott. Men av de här får vi inte smaka någon. Findus på besök. Åh, av vem då? Åh, Petson. Behöver du hjälp? Nej. Du, Petson, när Findus på sitt besök så kan du besöka mig. Då steker jag några läckra pannkakor till oss med hallonsylt och grädde. Nej, Beda. Gör inte det. Du kan tänka på saken. Ja. Jag skulle i alla fall bli jätteglad. Hej då, Beda. Så. Och den ska stå här borta. Och den ska vara jättefint. Nu ser det bra ut. Är pannkakorna klara snart? Skynda på nu. Rappa på! Ett besök kommer snart! Nej, du måste bära ut pannkakorna. Nej. Jag vill inte störa dig och ditt besök. Du stör oss inte. Men om, så kan du bara snabbt försvinna. Kom! Jag är så nyfiken på vem som ska få pannkakorna. Jag vet. Jag
tänker i alla fall ta en. Ska du? Det är massor med kolhydrater. Har du med dig pannkakorna? Toppen, de börjar bli kalla snart. Ja, det är så kul med din gäst. Petsson, hör du? Kom in en stund. Nej, jag kan inte. Jag har inte tid. Jag är bortbjuden. Av Beda. Beda! Beda! Men du, Petsson! Sådär. Åh, ditt kaffe ser svagt ut. Det är ju te. En jättegod sort. Provsmaka en gång. Läckert. Det kommer från Surinam. Och nu ska du äntligen få den första fina pannkakan som jag har gräddat. Så. Tycker du om mina pannkakor? Va? Smakar de gott? Ja. Jättebra. Ha? Jättebra. Petsson, var är dina tankar egentligen? Hos Findus och hans besök, visst? Men hör du, gå då. Och vad ska jag göra med allt det här? Findus! Findus! Findus är vid sjön. Han fiskar. Eller om han dyker. Det vet man aldrig. Findus? Dumbo. Ja, han fiskar har jag ju sagt. Nej. Findus! Ingen lyssnar på mig. Findus! Findus, jag kommer! Åh, vad är det snabbt? Vänta, jag klarar det! Findus! Findus! Vänta, Findus! Jag fångar dig! Findus? Petsson.
Och vad glad jag är att du är här. Oj, jag med min vän. Men säg mig, vad har ditt besök tagit vägen? Åh, Petson. Du är så trögt tänkt ibland. Det var ju du som var mitt besök. Va? Ja, men du sa ju att det inte var jag. Annars hade det ju inte blivit någon överraskning. Ja, stämmer. Jag gick verkligen på det där, va? Ja, det gjorde du. Mitt allra bästa, käraste besök. Åh, lilla vän. Jag tycker så mycket om dig. Jag tycker om dig så mycket. Ja, men nu går vi hem, va? Ja. Åh, ja, det blir tung, stora vän. Mm. Du, Petson. Mm. Jag kanske inte vill vara stor längre. Jo, du är stor nu. Riktigt stor faktiskt. Men inte stor nog att dra in en stor fångst. Att bli stor betyder inte att man måste göra allting själv. Mm. Menar du att även om man är stor kan man ändå ha någon som hjälper en? Ja, absolut. Det är mycket värdefullt att ha en allra bästa vän. En som man kan lita på. Ja, så som jag litar på dig. Och du litar på mig. Ja, just min älskade Finlös. Kom, nu går vi hem. Deppa inte. Du ska se att vi snart får frisk luft. Frisk luft? Ja! Frisk luft! Frisk luft! Kom, frisk luft! Frisk luft! Frisk luft! Frisk luft! Frisk luft! Kom! Wow! Så, det här blev jättefint. Och Beda? Kära vänner, här har ni äntligen mina underbara pannkakor till alla. Varför sitter de inte fast? Hoppå! Du kan komma in nu. Vad säger du nu? Det sitter inte riktigt fast, men... Då tycker du om det? Alltså, jag är faktiskt egentligen... Ska det klistras fast bättre?
Men visst är det snyggt? Lite extrem nu. Va? Du kanske vill ha andra färger. Eller vad tycker du? Var har du fått kycklingarna ifrån egentligen? Det var storken som kom med dem. Storken? Hönorna kommer att skratta åt dig. Men kom igen nu. Var kommer de ifrån? Från storken? Aldrig. Men de har ju så korta ben. De växer väl. Visst är det jättemysigt i mitt hus? Ja. Jättemysigt. Aj! Vi ska alltid sova här. Godnatt, Petsson. Godnatt. Thank you.